Hej, välkomna till chokladprovning med Anders, fast det är lakritsprovning för nu är jag hemma igen, onsdag, 12 december. Ursäkta, så. Då tar vi nummer 12. Av Lakritsfabrikens lakritskalender för december 2018. Här står det ammoniumklorid, alltså NH4Cl lakritsbär. Alltså salmiak, lakrits, bär. Ammoniumklorid igen. Salmiak. Jaha. Så ser de ut. Salmiak, bär. Nej, bling, bling. Mobiler låter så. Det är så olika nu för tiden. Massa konstiga ljud. Jag vet inte hur man hittar alla inställningar och grejer. Ja. Han var teknisk en gång i tiden, men nu är det för tusan. Men kära du. Inte kan jag öppna plastförpackningen. Mm. Så. Så ser det ut. Det ser ut att vara. Liksom ja. Någonting. Berries stod det. Jag tror inte vad det var för berries. Eller är det bara påhittade bär. Kan vara något bär inuti. Kan det vara ett hallon inuti kanske. Och sen är det liksom lakrits. Och sen är det. Ser nästan ut som det är pådammat lite salmiak eller så. Jag har ingen aning. Vi kollar. Vi luktar först. Det luktar faktiskt lite choklad. Jag vet inte. Det luktar lakrits gör det. Och sen är det någon form av bärdoft ändå. Och det luktar faktiskt lite mjölkchoklad också. Men det står ju inte det här där. Okej. Vi provar. Om någon typ av choklad finns det här. Ett gelébär, typ ett hallongelé. Geléhallon. Under. Det är både sött och salt. Och inte konstig smak. Själva. Gelébäret. Vi mäter en relativt trevlig salmiaksmak. Och sen är det lite choklad nyanser med lakrits. Sen är det den här. Men jag har svårt att hitta vad det är för smak. Om det är hallon eller om det är. Det blir lite futtigt på ett sätt. Det är en trevlig konsistens. Men en lite smakig explosion först, men sen så försvinner det och sen så är det lite medioker choklad och lakritssmak och sen så blir det bara det här gelébäret kvar och det smakar inte så mycket tycker jag. Så att det här får bara 2 av 5. Så får det bli. Och det var allt för idag. Imorgon är det Lucia. Och vi ser vad som finns då. Hej!